Alltså jag tänkte att vi skulle spela Among Us idag. Det var så jäkla roligt sist. Ja, vi kör igång gänget. Yes. Ja. Lycka till boys. Okej, då går vi och gör uppdrag. Tjena allihopa. Vi kör lite Among Us idag. Jag var i kläm. Det gick ändå rätt bra förra gången, måste jag säga. Staxen. Han kommer vara så jävla på mig idag, tror jag. Det gick inte bra förra gången. Jag blåste honom 2 gånger, måste jag säga. Han var inte glad på mig. Nej, jag är inte på sig. Fan, uppdragen. Där. Vi är down. Så. Det har varit rätt lugnt hittills, eller? Oj! Sabotage. Ja, jag... Staxen, han springer inte så jävla snabbt. Alltså... gör våra kära. Okej. Okay. Hej då. Elias. Inte hurri. Jag hittade en i reaktor längst vänster. Vad säger ni? Jag hittade han vid reaktor. Vit, han låg död. Du hittade honom vid reaktorn? Ja, exakt. Vilka var du med då? Nej, jag var själv. Ja, men bara för att fråga i ordningen. Hur många imposters finns det? 2. Okej. Okay. Kan du uttala det en gång till, Daniel? Nej, det är dålig chatt på micken här nu. Imposters. Okej, okay, men vänta lite här nu. Vem var det som hittade? Det var du, Kluds. Kluds, japp. Men jag var där och sprang till vänster. För jag var ju med Staxen och Daniel och Klemp. Ja. Men det är 2 döda. Ja, jag vet. Exakt. Ja. Nej, men det. När han drog igång det där larmgrejen, då sprang jag till vänster. För jag tänkte att han hade död någon där. Låg den kropp. Men Klads. Staxen, hör du mig eller? Jajamän. Vi 4 var ju ihop. Och Klads rapporterade en död kropp. Är det inte konstigt att gå vänster också? Alltså om den är på höger sidan. Just det. Fast jag gick vänster för att antagligen ligger någon död där. Alltså man vill locka bort folk. Antagligen ligger någon död där. Det låter som en imposter. Ja, okej då. Det är lite sass. Alltså... Ska vi rösta nu eller är det för risky att dra ut någon oskyldig? Vad säger ni? Alltså... Jag kan säga att jag är ju inte glasklar. Nej, på nej, nej, clubs. Det skulle kunna vara någon annan lika gärna. Det kunde ju vara tidigt liksom. Precis. Ja, det är det jag tänker också. Men jag vet att i alla fall vi var borta vid, vad heter det? Vid weapons. Det var ju sabotage. Staxen. Ska vi rösta eller? Ska vi skippa? Ja, jag skippar, Nej, jag röstar. Nej. Jag röstar. Nej. Tycker jag är rädd. Nej. Det var Kluds igen. Okej. Insulin. Okay. Ha, då är vi tillbaka på ruta 1. Ska jag gå här med mina kompisar. Muta, Daniel. Chatten, hör ni dem bra, eller? Nej. Va? Röstar vi fel då eller inte matchen slut, eller? Nej. Vad är det som händer med ljudet? Jag fattar inte.
varför... Ja, ni hör allvar. Ja, nu springer jag bara runt. Kom igen. Admin, swipe card. Vänta lite här nu. Lukas. Admin ska jag. Ja, det är ju klämp. Ja, nu åker jag på det. Vad fan? Så. Vad gör han? Medbay. Han är lite sus på mig i den här klämpa alltså. Så. Klämp stod ju still där när det här sabotaget kom. Skynda nu. Ja, det blir så sen. Så. Ja, det är så jävla dåligt. Nej. Oj då. Men aj, aj, aj. Jag kan lova er att jag kommer bli imposter nu. 100%. Ja, jag visste det. Det är jag och Elias. Skärmen. Sorry gänget. Det är jag som är imposter. Sorry. Oj. Jaha. Vad fan, matchen är inte så börjat än. Nej, stackars staxen alltså. Vart hittades detta? Jag sprang från O2 direkt när lights eller blev av. Och så gick jag igenom kafeterian, ner i storage, in i electrical och skulle fixa lights. Och kroppen är på lights. Alltså i electrical. Ja, precis. Okej, okay. Jag hade inte ens tryckt på skärmen på min stream. Och sen kom jag hit. Så jag hade inte ens göra någonting. Vart var du? Jag sprang weapons. Och så ner högervarvet. Det var någon som var med mig. Nu minns jag inte vem det var. Jag såg dig precis i början genom weapons. Ja, vi sprang med samma. Men Lukas, jag måste bara förklara en sak. Du fick inte igång skärmen så du kunde inte göra någonting. Men så var det ju weapons. Nej men jo, jag kan göra någonting. Men det streamen såg inte vad jag gjorde. Ja, okej. Jag hade min webcam på bara. Så alla bara, Lukas på. Och så sprang jag. Jag var vid weapons och ja. Det kan jag intyga. Yes. Vart var alla andra då? Ja, men jag följde efter det på högervarvet. Längst ner till höger. Vem är jag? Det är Julian. Okej. Okay. Ja, jag var med orange längst till höger i navigation. Vem är det som inte har pratat? Nej, det är jag. Jag sprang vänstervarvet. Jag hann inte ens göra en mission uppe i upper engine. Okej, du sprang vänster. Ja, jag skulle fylla på en bensindunk. Okej. Vad då? Vad händer nu då? Ja, ska vi rösta eller? Någonting jag säger att någon ljuger. Är det två som ljuger? Vem trodde att det var jag? Orange, det är ju för att du sa min skärm var svart. Jag slipper. Nej men det var den. Ni får kolla streamen sen. Okej. Det var webcam på. Ja, nu kör vi. Ja. Lycka till. Alltså, jag varje gång så ställer jag typ till det för mig själv. Okej, vänta lite.
får göra det här i farten nu. Nej. Vad händer om någon har samma uppdrag på exakt samma plats? Är inte det lite så här? Vad gör man då? Okej, kom igen nu. Vi tar vänten. Nej. Men jag tryckte inte på den vänten! Tryck då! Aha! Nej. Vad? Jag har kallat till möte. Vänta, nej. Lukas kom från vänt, han vill döda mig. Lukas kom från vänt, han vill döda mig. Hallå? Hallå? Det är blå, det är Lukas, han vill döda mig. Julian kom upp i vänten, i Mellberg. Nej, det är blå, Lukas. Va? Ja, jag kom, du kom från, vänta, Medbay, han sprang jag iväg. Jag var inne i Medbay, Julian kom upp i vänten. Du kom ut från vänten, från Medbay. Du gjorde det, ja. Nej, vadå, ja, det var du. Sen så hör jag han springa iväg. Ja, det är ju ord mot ord där ju. Det är blå, jag tror mig, jag är snälla. Ja, det här är ju exakt samma som gång med saxen. Nej, det är blå. Det är Julian som kom upp i vänten. Nej. Jag var ute till höger. Exakt. Nej. Det är orange som pratar. Jag såg det komma ut från Medbay vänten. Alltså, att och Lukas skyller på mig. Det är ju han lite sus alltså. Ja, varför skyller du på han? Nej, men vem var det som kom? Det var ju du, Debraele, som kom upp i vänten. Nej, nu skyller du på röd och sen nu skyller du på mig. Ja, men jag blandar ihop. Vem är det som pratar? Orange, det är bra eller? Ja. Det var ju du som kom upp i vänten. Nu är det en tabbning för att först skyller du på röd och nu skyller du på mig. Nej, men det var ju att jag blandade ihop er. Det var bara att jag blandade ihop er. Det var du som kom upp i vänten. Ja, hur kan du blanda ihop en färg? Ja, men vadå en färg? Alltså, jag visste ju inte vilken färg du var. Hallå, nej, jag vet inte fan alltså, grabbar. Klart, vad säger ni, grabbar? Jag såg Debraele. Det var någon som kom upp på vänten i Medbay. Ja, ni får rösta hur fan ni vill, men det... Ja. Det är bra. Ni måste tro mig. Ja, jag vet ju vad jag ska rösta på i alla fall. Nu slår han på röd. Bra där. Yes. Alltså, fan, jag tryckte inte ens på den jävla vänten. Jag skulle inte ens upp där. Vad fan hände? Jag tryckte inte ens på den. Såg ni det eller? Nu ska jag fan sabotera. Jävla dumt. Jo, men jag tryckte inte på vänten. Vad fan händer? Kom igen nu, Elias. Jag är sämst på det här jävla skitspelet. Så nu ska vi sabotera. Nej, det finns inget saboterande. Åh, det var ju helt rätt av dem och det ser ut mig. Fan. Vad är man då? Jag bara följer. Okej. Nu kör vi sabotage O2. Se vad som händer. Åh, helvete vad livet. Elias, vart är han?
Snyggt där. Nej, det är bra spelat. Hur vann du? Dödade du någon nu, Elias, eller? Nej, vi det tog ingen tid för dem att fixa. Ingen tog nedre oxygen. Jaha. Ja, easy win. Easy win. Vad fan, jag dödade typ 5 pers. Måste se vilken färg jag är. Ja, men alltså jag kollar, alltså, jag tänker ju inte på färg. Ja, nu kör vi. Ja. Lycka till. Det är helt otroligt. En gång till alltså. Jag fattar inte. Helt otroligt. Ja, vi gör lite uppdrag här. Så, nu är vi uppdrag. Ja, det blir alltid så här. Det är alltid jag som åker på det. Där har vi gjort ett uppdrag. Har ni något tips i chatten hur fan jag ska spela? Jag begriper inte det själv. Ja, jag kan inte kolla övervakningskameran. Nu är jag ju inte med någon dessutom. Det är ju fruktansvärt dåligt. Jag ska hitta någon jag bara springer med. Här är folket. Det var ingen med. Daniel. Nej. Tips, sluta ta vänt. Ja. All right. Yes. Död mellan cafeteria och weapons. Mellan cafeteria och weapons. Okej. Okay. Sjögren, snälla rara. Kan du vara med mig nu? Jag var med dig hela tiden. Nej, det var du inte. Men du var med mig sista 5 sekunderna. Oj då. Nej men sluta. Det låter inte så bra, Lukas. Lite sus. Ja, ska vi gå in i detta igen? På riktigt. Alltså jag orkar inte. Oh, det är inte jag som är imposter denna gången. Så kan jag säga. Vart har den andra varit? Jag är electrical nu. Jag är precis utanför electrical. Men jag såg Lukas vid electrical. Jag kan säga så här. Jag har sett typ alla har sprungit runt bland här på slutet bland electrical. Så det kan vara vem som helst som har varit där. Men precis i början, jag var vid weapons och O2. Och då såg jag Hurry Curry springa runt i den zonen, eller vad man ska säga. Vart då? I alltså högra sidan vid weapons och O2. Ja. Men sen så möttes vi båda i admin. Typ ungefär samtidigt. Yes. Och ja, det var ingen död kropp när jag sprang därifrån i alla fall. Okej. Okay. Vilka är det som var på höger sidan då? Jag tror det bara var vi i början i alla fall. Staxen var där också i början. Nere ja, i Shields. Ja, exakt. Okej. Okay. Staxen. Ja. Annars då? Du är lite tyst. Är du blyg? Ja, alltså jag rådnar. Men... försvara dig. Jag har inget att försvara mig för. Varför hoppar du på mig? Nej, fan, du var tyst. Lite sats att vara tyst. Ja, ska jag. Och vara tysk. Ja, precis. Nej, skippa. Ja. Okej. Saxen får göra jobbet alltså. Nu, hej Daniel. Nu så. Så. Nu ser jag. Kommer vi sluta med att jag dödar då. Samtidigt jag kan göra. Där står han. Men nu ska vi inte ta honom samtidigt då. Ja, jag vet vad. Nu, jag vet ju att han har dödat nu. Så jag hänger med dem. Jag måste ha Sjögren på min sida. Ja, jag är med dig Sjögren. Hela jävla vägen alltså. Okej. Det måste. Vad är det nu då? Vad sa du? För att du vill döda Daniel. Va? Ja, alltså
Vad snackar du om nu? Jag har ju följt efter Daniel hela vägen. Ja, men sen, kolla, vi gick in tillsammans vi tre. Aha. Sen så gick jag ut. Sen så skulle du döda han. Och precis när du skulle så kom jag in. Sen så skedde du döda. Men vadå, skulle döda? Hur fan märker du det? Hur fan vet du det? Jag, kroppsspråk, han gick såhär upp och ner. Kroppsspråk? Jag har hängt med Daniel hela vägen för att jag ska ha honom på min sida. Ja, men du, varför gör inte dina task? Va? Men jag har gjort task. Alla såhär snabbt. Ja, men Daniel, du gjorde inte heller något task nu på vägen. Jag kände att jag ville ha ryggen fri. Aj, jag kan inte. Jag har gjort några task på vägen, men jag är så dålig på alla koll. Ja, men jag ska göra dem nu, men jag hängde upp mig på första att ni attackerar mig. Jag såg ju dig där, Micke Lukas. Jag såg dig en hel del. Jag var efter dig hela tiden. Ja, men det är också suspekt att vara efter mig. Ja, men, nej men vad fan ska jag göra då? Jag kan ju inte det här jävla skitspelet. Jo, kom igen Lukas. Jag vill bara säga det att jag och Hurri Curry var i Medbay tillsammans och jag såg han skanna. Så Hurri är 100% clear. Vem är det som pratar nu? Lämp, Rosa. Nu var det inte ens någon kropp som blev hittad. Nej, men jag kunde se att han skannade, så jag vill bara clear han liksom 100%. Men såg Hurri att du skannade också, eller? Nej, han hade inte skannat. Men vad gjorde du det då? Varför stod du där då om du kollar på Hurri-Curri? Jag in Hurri-Curri. Jag gjorde den här testgrejen med... Ja, det kan jag... Vad det heter. Det kan jag intyga. Ja. Gick det bra då? Det gick inte bra. Jag behövde vänta en minut. Gick det bra? Om orange dör nu så är det Lukas. Nej, jag röstar faktiskt på orange alltså. Va? Om jag dör nu så är det Lukas. Spännande. Nej, men vad fan snackar du om? Fan, vad han är på alltså. I hela helvete, och han ska fan dö nu alltså. Nu ska han dö. Jag skiter om jag förlorar nu. Nu ska han, Debrajele, han ska fan bort nu alltså. Så är det bara. Så, nu har jag ett uppdrag där. Är ni nöjda nu eller? Jag har gjort uppdrag i, vad heter det? Medbay har gjort uppdrag. Och så har jag gjort i... Upper-ending. Glöm inte att är man död så ska man också göra en task. Vad är det här jäveln? Där. Nej, Lukas. Fan, det är så... Var Lukas imposter? Jag och han. Men jag är inte... Du dödade ju inte en enda. Du är ju inte bra på det här. Ja, men sluta. Ja, dela en streamsnap. Alltså, jag orkar. Ja, jag ska... Skriv nu i chatten då vad fan jag ska göra. Daniel. Vad gör du? Nej, alltså säg inte att han har uppdrag på samma jävla ställe. Kan man ha det verkligen? Oj. Shit. Nu får ni springa gänget. Jag är först på plats. Ja, det är bra. Det är bra. Bra jobbat. Jag orkar inte det här. Ja, jag måste ju rapportera. Oj, vart ligger kroppen, Lukas? Den ligger i Medbay. Ja, jag var i Upper Engine och gjorde task. Vem var det som var med mig inne på Upper Engine? Det var jag, Clem. Yes. Och så springer jag mot...
Ja, och du har sett att jag kommer nerifrån. Jag springer till Medbay och så ligger han där. Men grejen var, jag såg dig där. Och du går ifrån mig ett tag. Och så springer jag förbi utanför Medbay där. Och då är dörrarna stängda. Ja. Vad var dörrarna var stängda till security också. Eller vad innebär det? Vadå då? Eller vad, jag fattar inte. Alltså någon som är imposter har stängt dörrarna in till Medbay. Då är det inte Luka som är imposter. Han förstår inte om jag gör det. Nej, jag vet. Nej, jag vet inte. Jag är inte imposter. Jag visste inte att man kunde stänga och öppna dörrar. Ja, okej. Reportar du på en gång? Jag reportade direkt, ja. När jag kom in. Såg du att dörrarna stängdes? Nej. Eller, jag tänkte inte på det. Okej. Okej, men Lukas, nu får du lite paj på dig. Vem skulle du kasta paj på? Du får välja. Nej, jag kommer ju, alltså, vem var det som var med mig? Det var Klemp. Alltså, jag kommer ju från Upper Engine. Och jag och Klemp kommer nerifrån. Ja. Gör vi. Så jag vet inte, det kan ju varit någon som varit där inne och sprungit på kafeterian. Eller ingen aning, men jag hittade Medbay i alla fall. Du var med Klemp hela tiden. Det var vi inte. Nej, det var vi inte. Det var vi möttes alltså, vi båda sprang ju upp till Upper Ending nerifrån. Ja. Ja. Jag fixade reaktor med vem det nu var. Då har vi bara flytta fokus lite snabbt här. Henke, vart har du varit? Med Daniel Navigator höger och sen Julian Electrical. Ja. Daniel är ju clear i alla fall, just nu. Jag anklagar inte Lukas, men han var själv där inne. That's what I'm saying. Yes, lycka till. Jävlar. Jag vet ju inte hur fan man ska spela det här. Nu måste jag ju döda någon alltså. Joel. Döda Klemp nu då. Gör det bara. Jag orkar inte här. Nu kör jag. Det var 5 sekunder. Undrar om det var suspekt. Jag klickar ju fan. Nej, Joel! Nu är det dags. Döda folk. Nej, men de springer ju tillsammans. Vänta. Spring då. Åh. Fan! Vad dumt. Ja, jag hittar då kroppen nere i lower engine. Lukas. Var hittade du kroppen? Det var lower engine. Och sen lite till höger. Okej, okej. Smögen Joel. Rosa. Nej. Jag kommer precis ifrån lower engine. Jag kom precis dit också. Jag kom precis från lower engine. Ja, men Lukas, vilket håll sprang du åt? Men jag sprang upp till security. Men du, det är höger. Vad sa du? Han sprang ut till höger om lower engine. Alltså åt höger. Och jag mötte honom längs vägen när jag stod ur en task. Och sen sprang jag till lower engine och hittade en kropp. Så någon av er är det ju. I så fall, om båda ni var där. Okej, Lukas, jag har frågat dig. Det är ju du. Nej, jag kommer ju från lower engine. Ja, vad var det för task du gjorde precis innan kroppen blev reportad? Electrical, vad gjorde du då? Jag kopplar ihop sån här, eller där man trycker i mitten så att det kopplas ihop ström. Okej. Okej, men om vi bara, vi kan säkra, jag går i god för Henke.
Daniel och Henke är lugna. Vad har vi kvar då? Då har vi röd på jag slänga. Nej, men jag har koll på han, vet du. Och jag men lyssna här nu. Han kommer. Vem är det som rapporterar? Julian? Det är Julian, ja. Exakt. Jag kom precis ifrån Lower Engine. Snälla, rösta rätt nu. Nej. Kolla. Lucas springer upp därifrån och till höger springer Smögen Joel och kollar på mig. Men jag var precis läskad med någon. Vem var det? Jag var med någon där. Jag vet inte vem det var. Eller så var det någon av dem som dog nu, men jag var med någon där. Ja, jag vet inte om det är Smögen Joel, men du... Ja, jag vet inte. Någon av er två är det. Jag röstar fan med. Jag tror det är du, Julian. Ja, jag röstar också. Mm. Vem ska vi ta? Lucas eller Smögen eller Julian? Ja, fast jag sprang med dig, Daniel, och Kenke i början med Electrical när någon dog. Okej, ta Smögen då. Oh! Så ja, tack. Fan, bra! Kom igen nu då! Kom igen! Kom igen! Nu kommer de miss... Nej, vad händer? Min stream! Nu kommer de miss... Åh... Så ja! Så ja, boys! Fan, vad fint! Nej, Lucas och Joel alltså. Men... Ja, jag älskar att Joel... Alltså, vi behövde bara en kill till. Men vad är det som händer? Jag sabbar ju hela min fucking stream. Alltså, jag blir så uppspelt. Så, du vet, sabotaget drog igång där så står jag ju helt still. Och det är för att jag har dratt... Jag sabbat hela min jävla webcam alltihop. Stör inte. Ni fast i bilen ändå. Låt mig jobba. Det är ju något skumt. Det är ju något skumt. Nej men spela nu istället. Varenda gång. Och så bara Emma supersus. Står still och sabbar hela skiten. Jag är världens sämsta imposter alltså. Nu är det jag och Elias, det är lite roligt. Jag ska fan vara snabbare denna gången. Det där med Electrical var ju asnytt. För jag var så jävla tvungen att tänka vilket uppdrag det var. Vi kör här borta. Nu står jag stilla igen. Alltså jag är så dålig på det här spelet. Ljus 24 930. Tack Julian. Alltså i 11 sekunder. Han ska fan dö alltså. Undrar om de kommer ihåg att jag kommer därifrån. Staxen, jag tror det var han som såg mig. Och vi... Oh, jävlar! Ja. Oj. Ja. Ja, jag hittar kroppen över Medibay. Så, Julian, Daniel och jag, vi är clear, för vi har varit tillsammans hela tiden i alla fall. Jonna, Henke... Följde efter mig i början åtminstone. Och sen vet jag inte vart de tog vägen i slutet åtminstone. Vi vad sa du? Julian... Julian, Henke och vilka? Så det är... Det var Daniel som admin och gjorde mission. Yes. Gjorde meteorerna i weapons i början. Ja. Julian. Ja. Daniel gick höger med luckor. Så är de mycket ner. Sen har jag sett Daniel latin. Han var typ admin med mig. Fan, jag älskar det. Ni backar mig, jag gillar det. Okej, okay, vilka är svinen så att säga? Så det är ju Hurrikurre och Lucke, för det är bara vi mot dem. Jag tycker det här låter... Julian och Henke. Ni har hängt. Alltså, och Daniel. Och Daniel. Alltså, vi är ju tre roommates mot två imposter. Okej, okay, vi röstar Hurrikurre eller Lucke. Vem väljer ni?
Du väljer. Nej, men sluta nu. Jag och Julian. Vadå, det är inte ens... Men hur kan du välja ditt försvar då? Ja, jag kommer för att fixa lights, eller vad säger jag, oxygen i admin, och sen springer jag upp till cafeteria. Då fixar jag den där slänga sop-grejen. Och då kommer Julian in från cafeteria, ser mig göra det, och sen så springer jag vänster in till medbay, och där ligger kroppen. Daniel, det är inte lite suspekt, Daniel. Jag har varit nere i communications, och vad rapporterades kroppen? Medbay. Medbay. Tycker du Henke och Julian är så godtrogna, Daniel, seriöst? Ni slöt upp inte i slutet, eller vadå? Nej, men det är bra. Vi är inte ihop rätt mycket. Och jag kan mena att är man sån här imposter, då kan vi åka lite i ventilation, Lukas. Det vet väl du om? Ja, det vet vi då. Men tog du, Julian? Absolut. Jag valde Lukas. Nej, jag tog du, Daniel. Daniel, ta det. Vi måste ju ta samma då, Daniel. Ja, bra. Fan, ni kan ju inte bara rusta utan att vi inte säger vem vi tar. Men jag har gjort det rätt. Chatten, det är det är ren jävla otur. Vad har du gjort kvar då? Det är inte ens jag. Vem är det som är så jävla hög? Rövhål. Ja, Elias. Döda någon jävel nu bara. Snabbt som fasen. Är det så nu om en till dör, då är det klart, va? Ja, kolla på dem. Varför kallar ni inte till möte och bara röstar ut honom då? Eller? Ja, vi kommer vinna. Men kläm. Är han klar med sina? Du, din tjej. Vad gör de? Nej, de kommer aldrig lösa det här. Nej, nu har Rycker du varit här också. Så jävla god är han. Jävla snyggt. Alltså du, Elias, du gör det så fruktansvärt bra, alltså. Det var riktigt bra. Hurricuri, du carrier Lukas på alla spel. Ja, alltså. Så. Ja, jag kommer att bli sänkt igen. Som vanligt. Oj, uppdrag. Downloading. Nu ska jag bara testa att vara tyst. Jag lovar, jag ska vara tyst nu. Alla kommer tro att det är jag. Ändå. Jag måste rapportera. Nej, men vad i helvete? Okej, Lukas, vart är den? Var var den här historien? Den är i O2. Ja, jag har gjort uppdrag i Weapons, går ner till O2 och där ligger en kropp. Vilka var det som sprang höger? Ja, jag var på väg upp till Weapons. Ja, för jag sprang höger och så gjorde jag en task i Navigation och så nu är jag på väg in till Admin. Ja, jag sprang till Admin först och sen var jag på väg upp till Weapons, men jag mötte Henke Lifts i cafeteria precis utanför Weapons. Jag sprang till vänster och gjorde task i Upper Engine. Vilka var det som var med mig i admin i början? Jag var med i admin där nere. Daniel också. Ja, Daniel också tog jag. Han kan också safe, tror jag. Ja, jag tror inte man hinner bort dit och döda innan på den tiden. Nej, det var direkt. Okej, okay, så vem har vi som suspekt då? Ja, än så länge har vi ju bara en som var där kroppen var. Ja, vi har ju Lukas. Ja, men det är tro fan det. Det är tro fan inte... det. Nej, men vad fan, du var ju där liksom. Men det är... Vi kan nog inte rösta ut någon nu, va? Det är lite tidigt. Ja. Alltså, jag har gjort ett uppdrag. Jag har gått ner till O2. That's it. Och ska jag vara helt ärlig, okay, så vet jag inte ens vem som... Det var det här jävla download. Skiten. Ja. Tryck på download. Okay.
Ja. Ja. Henke, vad gjorde du i kafeterian? Du stod bara där. Nej, jag löpte för glatta liv. Vänta lite. Henke. Du stod kvar ett tag när vi stack, va? Vadå stack? Nej, men du var kvar sist i kafeterian. Du stod still. Nej, var någon sabotage? Höger. Och titta kartan. Ja, han gick höger, ja. Du gick höger. Ja, det gjorde du. Ja. Men vänta lite. Får jag gå på en magisk känsla? Kan ni inte bara hänga med mig här? Ska vi rösta hur vi tänker? Nej, men jag är fan... Jag är nästan med på det. Nej, jo. Men han var precis... Nej. Sa Elias det? Ja, men hur kan ni bara gå med? Vadå? Ja, men du är ju alltid när du är på. Nej. Det är Elias. Nej, men vad fan? Det är säkert Elias. Det är säkert Elias. Vi tar ut hur. Nej, men vad fan är det här, grabbar? Det var ju inte Henke. Det var säkert inte Henke. Röv. Hur slängde jag ut? Nej, men! Vem? Hallå, det är stängt här. Vilka stäng ni? Lukas. Tack, Lukas. Ja, vad vill du då? Dörren är stängd. Nu när vi sticker ner så är dörren stängd. Vilka är det? Nu när vi springer ner så är dörren stängd. Vilka är det som springer neråt? Jag sprang neråt till admin. Nej, dörren är stängd åt vänster, Lukas. Nej, den är stängd neråt också. Den är stängd neråt. Inte Lukas, för Lukas vet inte om man stänger dörrar, så det är inte Lukas. Fan, är det Joel eller Lukas eller? För ni backar fan upp henne som för. Nej, vet ni vad? Det var en kille som sprang framför mig som hade något fult djur med sig. Jag kommer inte ihåg vem det var. Vet ni vad? Jag tror det är... Elias, du låter ganska annorlunda när du... när du är imposter. Nej. Jo, jag tror fan det är du igen alltså. Varför tror du det? För att jag... Vad vill du skicka ut Henke? Vet du... Jo, för du var väldigt mån om att slänga ut Henke. Vad hade du för grunder för det? Nej, för att ni sa att han var där borta. Okej, om vi säger så här. Vänta lite. Om vem här har inte ett djur med sig? Så en så här. Jag har inget djur med mig. Jag har inget. För det var en kille som gick ut före mig och jag sprang efter han. Och han hade ett djur. En röd blomma typ. Jo, men det är... Danne, kommer vi någon vart med det här? Det är Julian. Var det en katt eller vad fan var det? Vad fan snackar du om djur? Ska du fråga hur man får ett djur eller var det det? Ja, det var en kille som sprang ut framför mig som hade djur med sig. Och sen stängdes dörrarna. Ut till vänster? Ja. Ja, för jag sprang till Medbay och sen så sprang Julian bakom mig. In till Medbay. Och så stod han och dansade framför mig. Jag skulle ha kollat Julian röst för att de sa att det var stus. Nej, det sa de. I denna rundan? Det var ju förra rundan att de satt och skrytte ut dig för att du var på att rösta någon. Lukas, vem har du röstat på? Jag har inte röstat på någon. Jaha, nej, jag såg fel. Du hade nej, men alltså grabbar, ni kan inte gå på det här lilla. Att jag gick på Henke. Fast, det är nej, ska vi skippa? Det är det dummaste ni kan göra. Nej, jag skippar. Nej, det är ju för många. Kan det vara Daniel? Det kan vara Daniel också. Det kan lätt vara Daniel alltså. Det kan lätt vara du, Lukas. Nej, men vad fan! En sån där reaktion har man väl inte om man är oskyldig. Nej, helt rätt. Alltså, ni är fan. Va? Han var inte imposter. Nej, nu. Ja, nu kommer ju saxen tror jag. Varför gör du uppdrag? Du tajmar ju allt. Det är saxen. Det kommer bli ett jävla liv nu. Varför stack inte du från början då? Det kan jag ju fråga dig. Kom igen nu, Lukas. Gör lite uppdrag. Ja. Här springer det ju en liten imposter. Och där kommer en till. Låt mig vara. Snälla. Ja,
All right, jag hittade vår bästa streamer död i Electrical. Ja, oh, jag kom ju därifrån. Nej. Jag mötte ju Lukas och någon mer. Hallå, vem var det? Vem var det som var? Var det Johan? Alla djur. Nej, han stack i vänten. Imposten, va? Jag kom inte. Det var Julia. Nej, men Danne, nu satte du dig själv i en jobbig situation. Ja, men är helt ärligt. Om såklart. Du inte är det, om du rapporterar, om du svär på alla. Jag svär på Mio. Okej. Och jag svär på Mio också, för jag vill ha en soffa. Ja, då säger jag, jag mötte Joel Smögen där borta i trakterna innan. Inne här nere. Okej. Måste ringa tjejen bara. Men den är inte 100% den gissningen. Men hur kan Lukas vara Electrical? För jag gjorde den här download precis. Vart då någonstans? I Electrical. Så du var ju Electrical? Ja. Där han är död? Ja. Men vem var det som reporta? Det var jag klev upp. Du borde ändå sett mig, för jag stod precis på vänt när jag gjorde download. Men hur såg inte du kroppen då? Men jag hade ju över hela skärmen där download. Aha, jag hade precis okay, ja. Men okay. Jag kom från Electrical och då låg ingen kropp där inne. Nu känner jag att Julian är jävligt tyst. Ja, vad ska jag säga? Jag var uppe till vänster och gjorde el. Gjorde el. Det var någon mer inne i Electrical ett tag. Ja, det var Daniel mer var där. Daniel gick därifrån utan lik. Var alla ni tre där? Jag gjorde download, jag var Electrical. Alltså Staxen, är du lite ful? Ja, Staxen, hallå. Jag tror att han har sett för... Det är Staxen och Julian. Alltså du dödar och du rapporterar. Att de inte fattar det. Nej. Men du borde ändå sett mig, jag stod ju där inne. Nej, jag såg inte dig. 100% alltså. Ska vi rösta om Staxen? Nej, Danne. Daniel, ut med Smögen Joel. Geni. Okej då. Där, Staxen, det är rätt. Det är rätt. Båda ute. Kom igen. Nej. Va? Nej, vad fan var du med? Det är ju Julian. Ja, just det. Just det. Fan, jag är inte så jävla smart. På det här spelet, får man inte säga. Nej, nu snurrar huvudet. Vad händer nu då? Hur många är vi kvar nu? Vi är tre. Vi är tre. Ja, döda imposten nu en gång så har den vunnit. Och där är bara vuta nu. Så vem ska man ta? Daniel. Ingen aning. Dra strå till stacken här nu då. Jag såg ju för sus för att ni var där nere i Electrical. Ja, men Daniel är det, jag tror inte det är han, för han gick ju ut därifrån. Ja. Sen är det ju lite sus att jag är där inne. Julian. På vänten. Ja, det var Staxen som reportade. Ut! Ja. Fast... Ja, och han stod där inne. Då vore ju varit två imposters kanske där. Ja, fast... Jo, Leon, du är ju rätt duktig för det här spelet. Kan inte du åka till vänten längst upp till... Jo, laddade ju precis ner spelet. Jo, fast du är level 16 så din gubbe. Du är level 16. Jag körde ju nytt högstad i förut. Jo, men då vet du fortfarande vad jag gör. Jag är helt ny, men jag är level 225. Jag har koll på det funkar, men jag har inte koll på allt. Jag visste inte om man bytte namn på sin gubbe heller. Så uppenbarligen inte så bra koll. Och båda ni två var där nere i Electrical. Förlåt Henke. Kan ni bara, säg ett namn allihopa. Jag har ingen namn, någon vet vad det är. Nej, vad ska vi rösta på? Vi kan inte bara rösta fel, ärligt, tänk på smart. Okej, jag röstar på något. Ja men typ. Alltså jag har mött Joels. Jag tycker Joel är lite sus för att han var där nere. Och i samma rum, men han säger att han inte såg varandra liksom. Jag såg Lukas där. Ja, jag såg Joel. Nej, du skojar. Vad är det som händer? Ja. Vad fan, jag såg att han stod och dansade framför mig. Jag såg att han dansade. Vad är det som händer? Alltså, kom. Vad fan? Hallå, jag såg ju att det var Henke. Alltså. Curry. Det var bra. Vi fick ut den jäveln där i alla fall. Det vill bli en imposter. Lycka till. Tack. Tack. Nu kör vi. Ska vi se.
Ja, ah, du hade fan uppdrag där uppe. Så, nu har vi städat lite. Admin. Jag är loss, ja. Jag håller med till 110%. Tack. Men den har blivit en jävel på honom. Shields. Ett uppdrag kvar, electrical. Underbart, sen är vi klara. Inga konstigheter. Electrical. Strax sen. Ja, det händer väl nu igen. Vad gör impostern då? Är det så här simpelt? Vinner vi nu? Det var allt, va? Ja. Eller? Ja. Så är jag. Då kan vi gå runt och kika lite. Se vad som händer. Ja. Right. Jag var i electrical, gjorde missions, sen så skulle jag ut ner till storage, alltså ner till höger där. Då var dörren stängd. När dörren öppnades så hittade jag klämp. Jag har gjort alla uppdrag. Ja, jag har också gjort alla mina. Ja, jag har en kvar, tror jag. Ja. Vad gjorde du den här omgången, Julian? Vart började du? Jag började väl i den där man skannar sig själv, vad det nu heter. Och sen sprang jag upp genom kafeteria, träffade Hurikuri där uppe som jag sprang förbi. Sen sprang jag in till längst till höger, vad det nu heter, navigation, va? Gjorde klart med sista mission där, sen sprang jag ner, mötte Daniel i admin, jag var klar med alla mina uppdrag. Alldeles för detaljerat. Alldeles för detaljerat. Nej. Jag ska inte säga att det där är för det är inte alldeles för... Va? Ni frågade vad gjorde? Nej, men jag kan gå i god för Julian, för jag skannar mig själv och så kommer han in och skannar sig. Det är det enda jag sett. Han, såg men du honom? Jag såg att han skannar sig. Han såg mig skanna. Ja, såg du, Danne? Ja, Danne såg Julian skanna sig. Sen var ju någon annan där inne som sprang iväg när jag höll på att skanna mig. Julian. Så det har ju varit någon till som såg mig, ja. Såg du Danne skanna sig? Nej, men jag sprang ju när Julian kom in och när... Jag såg, du gick ju på efter mig, Julian. Jag gick på efter dig. Fast ja. Du stod bara still på den när jag var där. Nej, men jag var ju klar. Nej, ingen aning. Nej, jag tror inte det, Daniel. Joel, har du sett något konstigt på camps eller? Nej, jag har mest sett att det kom. Oj, nu pratar jag öppet här. Ner. Men vänta, vart var kroppen, sa ni? Som vi reportar. Storage. Oh. För dörrarna var stängda. Ja, Lukas var precis uppe, alltså över mellan kafeteria och upper engine var han på, jag såg det på kameran. Ja, Daniel kom ju från det hållet också. Mm. Ja, Hurri var ju vid security precis typ. Mm. Ska vi rösta på någon eller ska vi chansa eller vad vi? Har ju jag skippar den här hit. Det gjorde jag. Va? Jag tror faktiskt, ja. Nej. Oj, någon röstar på dig, Lukas. Det kan inte vara någon i level 16. Yes. Okej, nu ska vi ska göra så här nu. Vi ska hänga på Julian hela jävla vägen. Sabba för honom. Staxen. Den är det som inte är här.
klämp. Kan det vara en jävel? Men gör uppdrag då. Alla klara eller vad är det som händer? Ja, kan det vara Daniel? Det kan vara Daniel. Va? Daniel. Ja. Var och säg till ditt försvar. Vad är det som händer? Nej då. Hallå, vad var det precis som hände? Nej, vi var för många, jag såg inte. Daniel, var och säg till ditt försvar. Nej, jag... Vad ska jag säga? Jag är ju klar med uppdrag och alla bara springer runt jävla hög och jag hakar på. Alltså, vad ska jag säga? Ja, varför dödde du Julian? Vad ska jag döda han för? Stackars Julian. Skulle jag döda någon? Skulle jag döda klart. Lukas som har varit imposter hela tiden? Men vänta lite här nu. Vänta lite här. Det som händer att vi springer i en jävla klunga och det dör en person. Ja, i klungan. Hurri, varför tror du att det är Daniel? Var han närmast eller vadå? Man såg ju hans kropp så här. Ja, du kan också se att den rygger till lite, alltså när de andra dödar. Aha, så hurri, du kan läsa kroppsspråk precis som den andra killen. Ja, exakt. Nej, men jag kan säga så här i alla fall. Vem är det som har... Alltså, det är en task kvar som vi behöver göra. Ja, jag har satt på den här, du vet, de här glasen man häller upp. Vet du vad? Om vi vill vara smarta nu, för det är två impostors kvar. Om vi skippar... Nej, vi kör bara med en. Ja, vi kör bara med en. Ja, men då... Men då skippar vi. Vänta lite här nu. Jag har en lösning på det här. Ja. Vi röstar på Daniel nu. Och ja, om det inte är han så tar vi ut Elias. Nej, men då är det en task. Jag vill bara säga så här, alltså, ja, men det här är mitt sista spel, sen måste jag sova. Alltså, jag orkar inte bli utrustad redan. Nej. Du är så jävla dålig, Sjöjen. Det är du. Så jävla dålig. Daniel? Danne eller två. Daniel? Får jag ställa en fråga till dig bara? Ja. Är det du som är imposter? Nej, han är imposter. Är det du som är imposter? Nej, men allmänt talar gubbar. Ut med honom. Nej, sluta. Ja, men sluta. En rolig grej. Ja. Är det någon som har fel? Nej. Jo, det är så tråkigt. Du skämtar. Nej. Då ber jag om ursäkt. Joel, spring. Nu. Nej. Jag trodde alltså. Jäkel. Stort tack att ni var med och alla som har kollat. Ha det. Hej.